Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Detta är avsnitt 3 om Nikola Tesla. Nikola Tesla, född den 10 juli 1856 i Smiljan i kejsardömet Österrike. Död den 7 januari 1943 i New York var en serbisk-amerikansk uppfinnare och maskin och elektroingenjör. Tesla var en av de mest betydelsefulla bidragsgivarna vad gäller tillkomsten av kommersiell elektricitet. Han är mest känd för sina många revolutionerande bidrag inom elektromagnetism under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Stora delar av Teslas patent och teoretiska arbeten bildade grund för modern växelströmsteknik, inklusive flerfasiga distributionssystem och växelströmsmotorer, vilka banade vägen för den andra industriella revolutionen. Han var etnisk serb, född i kejsardömet Österrike och blev sedermera amerikansk medborgare. Efter Teslas demonstration av trådlös kommunikation, radio, 1893 och efter att ha vunnit det så kallade strömkriget var han allmänt känd som en av de största elektroingenjörerna som arbetade i USA. Under denna period kunde få amerikanska uppfinnare och vetenskapsmän konkurrera med Tesla som den mest berömda. Men, på grund av sin excentriska personlighet och sina otroliga och ibland bisarra påståenden om möjliga vetenskapliga och tekniska genombrott blev Tesla till slut utfryst och betraktad som en galen vetenskapsman. Tesla var aldrig särskilt insatt i sin privata ekonomi och dog utfattig vid 86 års ålder. Vid konferens General de Poids et Monsieur i Paris 1960 beslutades att Tesla skulle få SI-enheten för magnetisk flödestäthet eller magnetisk induktion uppkallad efter sig. Även Tesla-effekten är uppkallad efter honom. Tesla-effekten syftar på den trådlösa energiöverföringen till trådlösa kraftelektronikutrustningar som Tesla demonstrerade i liten skala med glödlampor så tidigt som 1893 och som var avsedd att användas för interkontinental kraftöverföring på industriell nivå i hans ofullbordade projekt Wardencliff-tornet. Vid sidan av sitt arbete med elektromagnetism och elektromekanik har Tesla bidragit i varierande omfattning till skapandet av robotteknik, fjärrkontroll, radar och datavetenskap samt utvidgat områdena ballistik, kärnfysik och teoretisk fysik. 1943 tillkännagav USAs högsta domstol att det var Tesla som uppfunnit radion och inte Marconi. Några av hans bidrag till vetenskapen har, kontroversiellt nog, använts för att stötta olika pseudovetenskaper, ufo-teorier och tidig new age okultism Biografi De tidiga åren 1856 till 1885. Nikola Tesla föddes i byn Smiljan, i dåvarande kejsardömet Österrike, nära staden Gospic, som ligger i regionen Lika i dagens Kroatien. Av hans dopbevis framgår att han föddes den 28 juni 1856 som son till Milutin Tesla, präst i den serbisk-ortodoxa kyrkan i stiftet Sremski Karlovski och Sjuka Mandic. Faderns släkt förmodas härstamma Antingen från någon av de lokala serbiska klanerna i Taraflodens dalgång eller från den hercegovinska ädlingen Pavel Orlovic. Hans mor Tjoka var dotter till en serbisk-ortodox präst och kom från en släkt med hemmahörande i Lika och Banija, men med rötter längre tillbaka i Kosovo. Hon var duktig på att tillverka hemslöjdsredskap och kunde många serbiska episka dikter till men lärde sig aldrig att läsa. Nikola var det fjärde av fem barn. Han hade en äldre bror, Dane, som dog i en ridolycka när Tesla var fem år gammal, och tre systrar, Milka, Angelina och Maritsa. Familjen flyttade 1862 till Gospic. Tesla gick i en skola i Karlovac och han genomförde den fyraåriga skolgången på tre år. Tesla studerade därefter elektroteknik vid Tekniska universitetet i Graz, där han även studerade användningsområden för växelström. Vissa källor hävdar att han avlade kandidatexamen vid universitetet, medan universitetet själv hävdar att han inte tog någon examen, eftersom han inte fortsatte sina studier efter den första terminen under tredje året. Andra har hävdat att han inte fick fortsätta, eftersom han inte betalat sina skolavgifter. En student som Tesla delade rum med vid universitetet hävdade också att Tesla aldrig fullföljde sin utbildning. I december 1878 lämnade Tesla gras och bröt kontakten med sin familj. Hans vänner trodde då att han hade drunknat i floden Mura. Men sanningen var att han åkte till Maribor, i dagens Slovenien, där han fick arbete som andremaskinist under ett år. Under tiden i Maribor drabbades han av ett mentalt nervsammanbrott. Tesla blev senare övertalad av sin far att börja på Karlsuniversitetet i Prag, vilket han gjorde under sommaren 1880. Där blev han influerad av Ernst Mac. Efter sin fars död lämnade han universitetet efter att endast ha fullföljt en termin. Tesla hade ett mycket stort litterärt intresse. Han kunde minnas hela böcker och hade förmodligen fotografiskt minne. Tesla skrev i sin självbiografi att han under sitt liv upplevt citat, ”stunder av stor inspiration”. Slutcitat. Som ung drabbades Tesla ofta av sjukdomar. Han drabbades bland annat av en märklig åkomma som framträdde genom att han upplevde att han såg ett bländande ljus som blinkade framför hans ögon, ofta åtföljt av hallucinationer. Ofta var visionerna knutna till ett ord eller en idé som han hade stött på. Bara genom att höra namnet på en sak kunde han ofrivilligt tänka sig den i realistisk detalj. Detta liknar mycket det man idag kallar synestesi. Tesla kunde visualisera en uppfinning i sin hjärna, precis som den skulle komma att se ut och användas innan den ens hade byggts. Tesla hade ofta flashbacks om händelser som inträffat tidigare i hans liv. Tesla flyttade 1880 till Budapest i Ungern för att arbeta åt Tivadar Puskas på det nationella telebolaget. Där träffade han Nebojsa Petrovic, en ung serbisk uppfinnare som var bosatt i Österrike. Även om deras tid som arbetskamrater inte blev långvarig hann de arbeta tillsammans på ett projekt som med hjälp av två turbiner skulle skapa kontinuerlig kraft. Vid öppnandet av det allmänna telenätet i Budapest år 1881 blev Tesla chefselektriker på företaget och senare ingenjör för landets första telenät. Han utvecklade också en apparat som enligt vissa var en telefonrepeater eller en förstärkare. Men som enligt andra kunde ha varit den första högtalaren. Frankrike och USA Tesla flyttade 1882 till Paris att arbeta som ingenjör på Continental Edison Company, där han främst var sysselsatt med förbättringar på olika elektriska utrustningar. Under samma år skapade Tesla asynkronmotorn och började utveckla olika anordningar som använder roterande magnetfält. Första gången Tesla kom till USA var den 6 juni 1884, då han anlände till New York. Med sig hade han endast 4 cent några matematiska uträkningar, en skiss på en flygmaskin och ett rekommendationsbrev från Charles Bachelor. Hans förra chef och en av Edisons affärskontakter i Europa. I brevet till Edison skrev Bachelor citat. Min kära Edison. Jag känner två stora män och du är en av dem. Den andra är denna unga man. Slutsitat. Edison anställde Tesla för att arbeta i sitt företag Edison Machine Works. Teslas arbete för Edison började med enkla elektrotekniska uppgifter, men det tog inte lång tid innan han började arbeta med att lösa företagets svåraste problem. Han erbjöds även att göra en ny utformning av bolagets likströmsgeneratorer. Tesla hävdar att han erbjöds 50 000 dollar om han omarbetade Edisons ineffektiva motor och generator. Han skulle förbättra både servicen och ekonomin. Tesla sa att han arbetade både dag och natt för att göra förbättringar. Han gav också Edisons företag flera nya patent som förbättrade maskinerna under arbetets gång. Under 1885, när Tesla ställde en fråga om sin lön för arbetet, svarade Edison honom ”Tesla, du förstår inte vår amerikanska humor” och bröt därmed sitt löfte. Med en lön på 18 dollar i veckan skulle Tesla ha fått arbeta i mer än 53 år för att få det han blivit utlovad. Tesla slutade sedan han fått avslag på lönekravet 25 dollar i veckan. Tesla arbetade efter detta en kort period med att gräva diken för Edisonbolaget. Han fokuserade under denna tid på sitt flerfassystem. Mellanåren. 1886 till 1899. Tesla demonstrerar trådlös överföring av energi under en föreläsning 1891. Tesla bildade 1886 sitt första företag, Tesla Electric Light and Manufacturing. De ursprungliga investerarna ogillade Teslas planer på en växelströmsmotor och avsatte honom från tjänsten på företaget då Edison motarbetade honom eftersom han ansågs vara en ärkerival. Tesla arbetade i New York som en vanlig arbetare från 1886 till 1887 för att tjäna ihop till brödfödan och för att skaffa kapital till nästa projekt. År 1887 konstruerade han den första borstlösa asynkronmotorn för växelspänning, vilken han 1888 visade upp för American Institute of Electrical Engineers. Samma år utvecklade han också principerna för sin Tesla-spole och började arbeta med George Westinghouse på Westinghouse Electric and Manufacturing Companies laboratorium i Pittsburgh, Pennsylvania. Westinghouse lyssnade på Teslas idéer om flerfasystem som skulle möjliggöra överföring av växelström över långa avstånd. Tesla började i april 1887 att undersöka det som senare skulle kallas röntgenstrålning med hjälp av sitt egentillverkade elektronrör. Denna apparat skilde sig från andra tidiga röntgenrör i det att den inte hade någon mottagningselektrod. Den moderna benämningen för fenomenet som Teslas apparat skapade är bromsstrålning. Det har senare framkommit att apparaten verkade genom att skicka strålar av elektroner från en enda elektrod, genom en kombination av fältemission och termisk emission. De frigjorda elektronerna är starkt frånstötta av det höga elektriska fältet nära elektroden under negativa spänningstoppar från den pulserande högspänningen i Teslaspolen, vilket genererar röntgenstrålar när de kolliderar med glaset. Tesla använde också gejslerör. Tesla blev 1892 medveten om hudskadorna som Wilhelm Röntgen senare skulle identifiera som en effekt av röntgenstrålning. I början av denna forskningsperiod konstruerade Tesla flera olika experimentella sätt att skapa röntgenstrålning. Tesla ansåg att med hans kretsar citat, kommer instrumenten att generera röntgenstrålar, vilka är mycket starkare än vad som är möjligt med vanliga apparater. Slut, Tesla kommenterade också riskerna med att arbeta med hans kretsar och röntgenapparater. Bland hans många anteckningar från de tidiga undersökningarna av detta fenomen ansåg han att skadorna på hans hud kunde bero på flera olika orsaker. En av möjligheterna, som inte överensstämmer med nuvarande fakta om röntgenstrålning, var att det bildades ozon som orsakade skadorna, snarare än strålning. Han ansåg tidigt att skadorna på huden inte var förorsakade av röntgenstrålning, utan att det var ozon som bildats vid kontakt med huden och i mindre utsträckning salpetersyrlighet. Tesla ansåg att dessa i själva verket var longitudinella vågor, likt de som skapas i plasma. I plasma, eller i ett slutet utrymme, kan det finnas vågor som är longitudinella eller transversella, eller en blandning av båda. Det finns kända exempel på detta, och dessa plasmavågor kan uppstå i en situation av kraftfria magnetfält. Hans hypoteser och experiment har bekräftats av andra som forskat om detta. Tesla fortsatte sin forskning inom området och observerade senare att en assistent hade bränt sig allvarligt av röntgenstrålningen i hans laboratorium. Han genomförde flera experiment före röntgens upptäckt inom ämnet, inklusive fotografering av benen i sin egen hand, fotografier som han senare skickade till röntgen. Men han offentliggjorde inte sina upptäckter. Stora delar av hans forskning gick förlorat då hans laboratorium på Fifth Avenue i New York brann ner i mars 1895. Tesla demonstrerade så tidigt som 1891 överföring av elektrisk energi utan ledningar. Tesla-effekten, uppkallat efter honom själv, är en äldre term för detta sätt att leda ström, det vill säga förflyttning av energi genom rum och massa och inte enbart spänningsalstring i ledare. Tesla föreslog ett citat, världssystem för, citat, överföring av elektrisk energi utan ledare, slutcitat. I praktiken skulle man kunna, med principen av en ultraviolett högeffektstråle, skapa en trådlös energiöverföring genom att bilda en vertikal joniserad kanal i luften mellan en sändar och mottagarstation. Samma princip används i åskledare, elektrolaser samt elchockvapen och har föreslagits för att sätta fordon i funktion. Tesla blev den 30 juli 1891 medborgare i USA, vid en ålder av 35 år. Samma år etablerade Tesla ett laboratorium på South Fifth Avenue i New York. Senare skulle Tesla bygga sitt Houston Street-laboratorium i New York på 46 East Houston Street. En gång när han i detta laboratorium utförde mekaniska resonansexperiment med elektromagnetiska oscillatorer skapades en resonans hos flera omgivande byggnader. Men inte i hans egen lägenhet på grund av de frekvenser som användes. Detta medförde flera klagomål till polisen. När frekvensen ökade började han själv känna av vibrationer i sin egen byggnad och insåg faran han utsatte sig själv för. Tesla blev till slut tvungen att ta hjälp av en slägga för att avbryta experimentet. Ungefär samtidigt som en förvånad polispatrull kom till platsen. Tesla tände också elektriska lampor trådlöst på ömse sidor av New York för att visa potentialen av trådlös energiöverföring. Några av Teslas närmaste vänner var konstnärer. Han hjälpte redaktören för The Century Magazine, Robert Underwood Johnson, med att översätta texter som den serbiska poeten Jovan Jovanovic Schmai skrivit. Under denna tid blev Tesla influerad av den vedantistiske, det vill säga hinduistiske, filosofen Swani Vivekananda. När Tesla var 36 år gammal fick han sitt första patent på flerfasteknik beviljat. Han fortsatte arbetet med systemet och principerna för roterande magnetfält. Tesla satt från 1892 till 1894 som vicepresident i American Institute of Electrical Engineers. Från 1893 till 1895 arbetade Tesla med högfrekventa växelspänningar. Han alstrade växelspänning på över en miljon volt med hjälp av en konisk Teslaspole och undersökte skin-effekten i elektriska ledare. Det vill säga högfrekventa strömmar som går i ytterkanten av ledaren. Tesla skapade även en maskin för att framkalla sömn, glödtrådslösa lampor och en maskin för att trådlöst skicka elektromagnetisk energi. Med andra ord den första radiosändaren. Tesla utförde 1893 en demonstration av radiokommunikation i St. Louis för The Franklin Institute och National Electric Light Association i vilken han beskrev och i detalj visade upp dess principer. För detta fick Tesla stor uppmärksamhet i media. Tesla undersökte också om det gick att samla ihop den kosmiska bakgrundsstrålningen. Han trodde själv att det bara var en fråga om tid innan människan skulle komma att använda denna energi. Citat. Innan flera generationer har passera kommer våra maskiner att drivas av en kraft som finns att tillgå var som helst i universum. Slutcitat. Under 1893 års världsutställning togs för första gången på en internationell utställning en byggnad i anspråk för enbart elektriska utställningar. Det var en historisk händelse när Tesla och George Westinghouse demonstrerade växelström för besökarna genom att lysa upp hela världsutställningen med växelström. På utställningen var bland annat Teslas lysrör och enkelnordrör utställda. Tesla förklarade också principerna för roterande magnetfält och asynkronmotorer, genom att visa hur ett ägg gjort av koppar kunde stå på högkant med hjälp av en konstruktion han hade byggt. I slutet av 1880-talet blev Tesla och Edison konkurrenter, delvis på grund av Edisons marknadsföring av likström för elektrisk kraftdistribution istället för den mer effektiva växelströmmen, som förespråkades av Tesla och Westinghouse. Fram till det att Tesla uppfann asynkronmotorn uppvägdes växelströmmens fördel långväga elkraftöverföringar av oförmågan att driva motorer. Som ett resultat av det så kallade strömkriget gick Edison och Westinghouse nästan i konkurs. Därför avlöste Tesla 1897 Westinghouse från sitt kontrakt, så att Westinghouse slapp betala avgifter för Teslas patent. Under 1897 forskade Tesla också om partikelstrålning vilket senare ledde till den första teorin om kosmisk strålning. När Tesla var 41 år gammal skickade han in sitt första patent på radion. Ett år senare demonstrerade han en radiostyrd båt för den amerikanska militären i tron att militären önskade sig saker såsom radiostyrda torpeder. Tesla hade utvecklat en form av robotteknik samt teknik för fjärrkontroll. Under 1898 blev en radiostyrd båt uppvisad för allmänheten under en utställning om elektricitet i Madison Square Garden. Dessa maskiner hade en innovativ detektor och en serie av logiska grindar. Tesla kallade sin båt för en teleautomaton och gjorde gällande citat. Du ser här den första rasen av robotar, mekaniska män, som kommer att utföra allt det slitsamma arbetet för mänskligheten. Slutcitat. Radiostyrda fjärrkontroller fortsatte att vara en nymodighet fram till 1960-talet. Under samma år lanserade Tesla en elektrisk tändare, eller tändstiftet, för förbränningsmotorer. Han fick ett amerikanskt patent, Electrical Igniter for Gas Engines, för detta mekaniska tändsystem. Tesla bodde i det som tidigare varit Gerlach Hotel, vilket hade blivit omdöpt till The Radio Wave Building, på 49 West 27 th Street mellan Broadway och Sixth Avenue, på nedre Manhattan. Innan 1800-talet tog slut utförde han också experiment med radiovågor. En minnestavla placerades på byggnaden 1977 för att hedra det arbete han utfört. Colorado Springs Tesla beslutade 1899 att flytta sin forskning till Colorado Springs där han hittat en plats med det utrymme som krävdes för hans högspännings och högfrekvensexperiment. Vid sin ankomst berättade Tesla för reporterna att han höll på med ett telegrafieexperiment. som gick ut på att trådlöst skicka signaler mellan Pikes Peak och Paris. Teslas dagbok innehåller förklaringar om hans experiment rörande jonosfären och markens jordströmmar via transversella vågor och longitudinella vågor. I sitt laboratorium bevisade Tesla att jorden var en elektrisk ledare, genom att skapa konstgjorda blixtar, vilka hade över en miljon volt spänning och var upp till 40 meter långa. Tesla undersökte också atmosfärens elektricitet genom att studera blixtnedslag med hjälp av en oskledare. Reproduktioner av Teslas mottagare och skärkretsar visar att de var av oförutsedd hög komplexitet. Tesla hävdade att han hade observerat stående vågor under denna tid. Tesla undersökte olika sätt att överföra effekt och energi trådlöst över längre distanser. Han sände ut extremt lågfrekventa signaler genom marken samt mellan jordytan och E-skiktet i atmosfären. Han fick patent på trådlösa sändare som utvecklade stående vågor med hjälp av denna metod. Under sina experiment utvecklade han matematiska beräkningar baserade på sina experiment och upptäckte att jordens resonansfrekvens ligger på cirka 8 hertz. Under 1950-talet bekräftade forskare att resonansfrekvensen i jordens jonosfär ligger kring detta intervall. Detta kom senare att kallas Schumann-resonansen. I Colorado genomförde Tesla olika kraftöverföringsexperiment över långa avstånd. Tesla-effekten är användningsområdet för en typ av elektrisk överföring, det vill säga energiförflyttning genom rymd och materia inte bara spänningsalstring genom en ledare. Med hjälp av longitudinella vågor överförde Tesla energi till mottagaranordningar. Han skickade elektrostatisk energi genom luften med hjälp av en ledare som befinner sig i det föränderliga magnetflödet och överför kraft till en mottagen enhet, som Teslas trådlösa glödlampa. I laboratoriet i Colorado Springs observerade Tesla ovanliga signaler som man senare skulle tro var bevis på utomjordiska livsformers radiokommunikation från Venus eller Mars. Han la märke till återkommande signaler från sin mottagare som avsevärt skilde sig från de signaler som man fångat in vid stormar och jordbrus. Han kunde senare erinra att signalerna kom i grupper om 1, 2, 3 eller fyra klick i följd. Tesla hade tidigare och många gånger senare nämnt att han trodde att hans uppfinningar skulle ha kunnat användas till att kommunicera med livsformer på andra planeter. Det har till och med hävdats att han uppfann ett så kallat Teslaskop för just ett sådant syfte. Det kan diskuteras vilken typ av signaler fångade upp eller om han alls tog emot några signaler. Senare undersökningar har antytt att Tesla kan ha missuppfattat den nya tekniken arbetade med. Eller att signalerna som Tesla observerade kan ha varit från en naturlig radiokälla som inte finns på jorden. Till exempel signalerna från Jupiters plasmaringar. Tesla lämnade Colorado Springs den 7 januari 1900. Laboratoriet revs och inventarierna såldes för att betala av skulder. Experimenten i Colorado hade förberett Tesla inför hans nästa projekt, nämligen att upprätta en station för trådlös kraftöverföring i Shoreham på Long Island, som senare skulle bli känt som wardenclyffe tornet Tesla fick även ett amerikanskt patent för en metod att öka intensiteten hos elektriska oscillationer. De sista åren 1900 till 1943. Under år 1900 började Tesla att planera byggandet av wardenclyffe tornet Med ett kapital på 150 000 amerikanska dollar, varav 51 procent kom från den amerikanska finansmannen J.P. Morgan. I juni 1902 flyttades Teslas laborationsaktiviteter från Houston Street till Wardenclyffe. Tornet blev till slut rivet och skrotat under första världskriget. Tidningarna på den tiden skrev om wardenclyffe tornet som citat, ”Teslas dårskap för miljontals dollar”. Slutcitat. Under 1904 drog amerikanska patentverket tillbaka sitt beslut om att Tesla var skaparen av radion och tilldelade Marconi patentet vilket var starten på Teslas kamp för att få tillbaka patentet. På sin 50-årsdag 1906 visade han upp sin 200 hästkrafters 16 000 RPM bladlösa turbin, även kallad Tesla-turbinen. Under 1910 till 1911 prövades flera av hans bladlösa turbiner på mellan 100 till 5 hästkrafter vid Waterside Power Station i New York. Efter att 1909 års Nobelpris i fysik gått till Marconi för radion blev Thomas Edison och Tesla nämnda i ett pressmeddelande som potentiella pristagare till att dela Nobelpriset i fysik 1915. Detta ledde till en av Nobelprisets många kontroverser. Vissa källor har hävdat att fientligheten mellan Edison och Tesla var orsaken till att ingen av dem fick något Nobelpris. Detta trots deras stora bidrag till vetenskapen. Båda försökte förminska den andres prestationer samt vägrade ta emot ett pris som den andra redan fått, eller att dela ett eventuellt pris. Varken Tesla eller Edison fick någonsin något Nobelpris, även om Edison fick en av de 38 rösterna till 1915 års Nobelpris, och Tesla en av rösterna till 1937 års Nobelpris. Tesla skickade 1915 in en stämningsansökan i ett misslyckat försök att få rättens instämmande mot Marconis anspråk på radiopatentet. Efter wardenclyffe tornet byggde Tesla en trådlös station för Telefunken i Sayville, Long Island. Några av de saker som man ville uppnå vid Wardencliff klarade han av här. År 1917 beslagtogs anläggningen och revs av den amerikanska marinkåren då det misstänktes att den kunde användas av tyska spioner. Före första världskriget började Tesla att söka efter utländska investerare för att kunna finansiera sin forskning. När kriget startade förlorade Tesla sina intäkter från sina patent i de europeiska länderna. Tesla förutsåg vad som skulle hända efter första världskrigets slut i en tryckt artikel den 20 december 1914. I en opublicerad artikel från 1920-talet menade han att Nationernas förbund inte är rätt botemedel mot ett nytt världskrig. Tesla började också visa symptom på tvångssyndrom under åren efter kriget. Han blev besatt av talet tre och kände sig ofta tvingad att gå runt ett hus tre gånger innan han gick in i det. Han var också tvungen att ha tre servetter i en hög bredvid sin tallrik när han åt. Tvångssyndrom var inte någon välkänd psykiatrisk diagnos vid den här tiden, varpå ingen behandling fanns att få. Teslas symptom ansågs vara en sinnessjukdom. Vilket tveklöst skadade det som fanns kvar av hans anseende. Vid den här tiden bodde Tesla på hotellet Waldorf Astoria. Men eftersom han inte hade råd med hyran fick han skjuta upp betalningarna. Till slut skänkte Tesla Wardencliff-tornet till George Bolt, som vid denna tidpunkt ägde hotellet, för att på så sätt betala räkningen på 20 000 dollar. 1917 Ungefär samtidigt som Bolt rev Wardencliff-tornet för att öka fastighetens värde fick Tesla IEEE's finaste utmärkelse, Edison Medal. I augusti 1917 etablerade Tesla sina grundläggande principer om frekvens och effektnivå för den första primitiva radarn. Under 1934 arbetade ingenjören Emile Girardot med det första franska radarsystemet och sa under den tiden han byggde på systemet att han följde Teslas principer. Under 1920-talet var Tesla i förhandlingar med Storbritanniens regering om ett radarsystem. Tesla hade också ingått en överenskommelse om att försöka skapa den så kallade dödsstrålen. Det förmodas att Chamberlain-regeringens avgång avslutade förhandlingarna. På sin 75-årsdag 1931 hamnade Tesla på omslaget till Time. Texten på framsidan beskrev hans bidrag till elproduktionen. Tesla fick sitt sista patent 1928 för en apparat för luftburen transport, vilket var en av de första systemen för vtol flygmaskiner Flygmaskiner som inte behöver start eller landningsbana för att kunna starta eller landa. Under slutet av 1931 gav Tesla ut boken On Future Motive Power, som handlar om ett system för havsvärmekraft. Under 1934 skrev Tesla till konson Jankovic för sitt hemland. Brevet innehöll ett meddelande om Teslas tacksamhet till Mihailo Pupin som hade tagit initiativet till en insamling varigenom amerikanska företag kunde hjälpa Tesla. Han avböjde emellertid denna hjälp och valde istället att leva på den blygsamma pension han fick från Jugoslavien för att kunna fortsätta med sin forskning. År 1936 skrev Tesla i ett telegram till den kroatiska politikern Vladko Citat. Tack så mycket för dina gratulationer och din vänlighet. Jag är lika stolt över mitt serbiska ursprung som mitt kroatiska hemland. Länge leve alla jugoslaver.” Slutcitat. Vid 81 års ålder hävdade Tesla att han förfärdigat en så kallad dynamisk gravitationsteori. Han framhöll att den var citat, ”utarbetad i alla detaljer” Slutcitat. och hoppades att snart kunna lägga fram den för världen. Teorin publicerades dock aldrig. Större delen av teorin utvecklades mellan 1892 och 1894. Under den perioden ledde Tesla experiment med elektromagnetism med hög frekvens och potential och patenterade anordningar för detta ändamål. Tesla slog 1925 fast om något som påminner om Max princip. Citat. Det finns inget givet liv från människan som trälbindar elementen till det flinkaste djur på hela denna jord som inte påverkar på sitt sätt. När helst verkan föds av kraft, även om den är ytterst liten, rubbas den kosmiska balansen, vilket resulterar i universell rörelse.” Tesla har uttryckt sig kritiskt till Einsteins relativitetsteorier, och han kallade det för citat, ”en storartad matematisk dräkt, som fascinerar, bländar och gör folk blinda för de underliggande felaktigheterna. Teorin är som en purpurklädd tiggare, som de okunniga misstar för kung. Dess förespråkare är briljanta människor, men de är metafysiker snarare än vetenskapsmän.” Slutsitat. Tesla menade även att mycket av Einsteins relativitetsteorier redan hade förts fram av den kroatiske filosofen och matematikern Ruder Josip Boskovic. Tesla har sagt följande i en opublicerad intervju från 1936. Relativitetsteorin är förresten mycket äldre än dess nutida förespråkare. Den lades fram för mer än 200 år sedan av min lysande landsman, Ruder Boskovic, den stora filosofen, som skrev några tusen band utmärkt litteratur inom väldigt varierande ämnen. Boskovic behandlade relativitet, däribland det så kallade rumtidkontinuet. Slutcitat. Sin egen uppfattning om relativitetsteorierna beskrev Tesla istället med följande ord. Citat. Jag anser att rymden inte kan vara krökt av den enkla anledningen att den inte kan besitta några egenskaper. Man skulle lika gärna kunna säga att Gud har egenskaper. Det har han inte, utan bara kännetecken. Och dessa har vi själva skapat. Egenskaper kan man bara tala om när man har att göra med materia som fyller rymden. Att säga att rymden kröks vid förekomsten av stora kroppar är som att hävda att någonting kan påverkas av ingenting. Jag och flera med mig vägrar skriva under på en sån uppfattning." Slutsitat. Under senare delen av sitt liv gjorde Tesla anmärkningsvärda uttalanden om ett så kallat fjärrkraftsvapen. Media däremot benämnde detta som antingen fredstrålen eller dödsstrålen. Sammantaget inbegreps följande komponenter och metoder i detta fjärrkraftsvapen. En anordning för att framställa kraftyttringar i fria luften istället för i vakuum som tidigare. Metoder att intensifiera och förstärka kraften som utvecklats av den andra anordningen. En ny metod att framställa en oerhörd elektrisk repellerande kraft. Tesla planerade vapnet från början av 1900-talet fram till sin död 1943. 1937 författade Tesla en avhandling med titeln The new art of projecting concentrated non-dispersive energy through natural media. Rörande laddade partikelstrålar. Tesla la fram arbetet i ett försök att förklara den tekniska beskrivningen av ett, citat, ”supervapen som skulle göra slut på alla krig”. Slutcitat. Avhandlingen om partikelstrålar finns för närvarande i Nikola Tesla-museets arkiv i Belgrad, Serbien. Den beskriver ett speciellt vakuumrör en metod att ladda partiklar till miljoner volt. Och en metod att skapa samt leda icke-dispersiva partikelstrålar genom elektrostatisk repulsion. Teslas journal antyder att det baserades på en smal ström av atomkluster av flytande kvicksilver eller volfram accelererad av högspänning. Tesla ger följande beskrivning över partikelkanonens funktion. Citat. Munstycket sänder koncentrerade partikelstrålar genom luften med sån kraft att de tar ner en fientlig flygplansflotta med 10 000 flygplan på ett avstånd av 200 miles från den försvarande statens gränser och får arméer att falla ner döda i sina spår.” Slutsitat. Vapnet var tänkt att användas emot markbaserat infanteri eller för luftvärnssyften. Tesla försökte få USAs krigsdepartement intresserade av konstruktionen och han erbjöd också uppfinningen till europeiska stater. Ingen regering tecknade dock kontrakt för att låta bygga apparaten och Tesla kunde inte sätta sina planer i verket. Teoretiska innovationer En annan av Teslas teoretiska uppfinningar kallas ofta för Teslas flygande maskin, vilken liknar ett jondrivet flygplan. Tesla påstod att en av drömmar var att skapa en flygmaskin utan flygplansmotor, skevroder på propellrar eller bränslekälla ombord. Inledningsvis funderade Tesla på en elmotor driven av basstationer på marken. Efter ett tag föreslog Tesla ett liknande flygplan som kunde drivas endast på ett elektromekaniskt sätt. Den var tänkt att vara antingen cigarr eller tefatsformad. Tesla hade en vision av ett nätverk av informationskällor över hela världen som skulle göra det möjligt för människor att med elektricitet kommunicera på olika sätt. Detta kallades Tesla för World system. Ritningarna för detta World system presenterades år 1900 och bestod av följande punkter. Sammankoppling av alla telegraf och telefonstationer i hela världen. Hemlig och säker överföring av meddelanden för regeringar, myndigheter och privatpersoner. Överföring av maskinskrivna eller handskrivna brev, checkar, fotografier, teckningar och dokument. Världsomfattande nyhetsförmedling och spridning av börskurser. Material till tidningar för tryckning var som helst, till lands och till sjöss. Spridning av musik över hela världen. Exakt rätt tid visas i billiga och underhållsfria klockor. Navigering med information om position, kurs och hastighet på alla hav. Trådlös överföring av elektrisk kraft över hela världen. Möjlighet att påverka väder och klimat. Majoriteten av dessa punkter är numera en del av vardagen för de flesta människor. Trådlös överföring av kraft existerar, men används ännu endast i en mycket liten skala. Metoder för att i viss utsträckning styra väderleken finns i verkligheten, som exempelvis molnsådd. Under olympiska sommarspelen 2008 i Peking, Kina, används till exempel speciella väderkanoner. För att hålla regnoväder borta från tävlingsområdena. Privatliv Tesla var 188 cm lång och vägde runt 65 kilo. Hans vikt ändrades ytterst lite mellan 1888 och 1926. Även om flera av Teslas förfäder var mörkögda, var färgen på Teslas ögon mer åt det gråblå hållet. Tesla själv sa att hans ögon var mörkare under hans första levnadsår, men att de ändrade nyans när han började använda sin hjärna på ett mer extremt sätt än tidigare. Dock hade både hans mor och några av hans kusiner gråa ögon vilket kan förklara att den gråa nyansen i Teslas ögon var nedärvd. Tesla talade flera språk flytande. Vid sidan av serbiska och kroatiska kunde han sju andra språk. Tjeckiska, engelska, franska, tyska, ungerska, italienska och latin. Tesla kan ha lidit av tvångssyndrom och hade många ovanliga karaktärsdrag och fobier. Han utförde saker i tretal och skulle ovillkorligen bo i hotellrum som hade nummer som var jämnt delbara med tre. Tesla observerades även fysiskt reagera avvisande mot smycken, särskilt pärlörhängen. Han var mycket noga med renlighet och hygien och lär ha varit mysofobiker. Tesla var även besatt av duvor. Han beställde specialfrön till duvorna som han matade i Central Park och tog till och med några med in på sitt hotellrum. Tesla älskade djur. Han tänkte ofta belåtet på sin barndoms katt, som han benämnde Den magnifika Machak. Tesla gifte sig aldrig. Han levde i celibat och hävdade att kyskheten gagnade hans vetenskapliga förmåga. Likväl tävlade åtskilliga kvinnor om att vinna Teslas tillgivenhet. Somliga var till och med vansinnigt förälskade i honom. I romantiskt avseende uppträdde Tesla tämligen avvaktande, men samtidigt artigt mot dessa kvinnor. Tesla var benägen att alignera sig själv och var i allmänhet dämpad, fast när han väl deltog i kretsar omtalades han mycket positivt och beundrande av många. Robert Underwood Johnson beskrev honom som förvärvande en citat, ”förnämlig söthet, uppriktighet, anspråkslöshet, finess, generositet och styrka”. Slutsitat. Hans sekreterare Dorothy Scarritt skrev citat. Hans vänliga leende och nobla uppträdande utmärkte alltid de gentlemannamässiga karaktärsdragen som var djupt inrotade i hans själ. Slutcitat. Teslas vän Hawthorne skrev att, citat, sällan möter man en vetenskapsman eller ingenjör som också uppskattar god musik och är poet, filosof, lingvist och gourmet. Slutcitat. Dock uppvisade Tesla ibland ett grymt drag. Han gav öppet uttryck för sin avsky för överviktiga. Vid ett tillfälle avskedade han en sekreterare på grund av hennes vikt. Han var dessutom snar att anmärka på andras klädsel. Och vid flera tillfällen krävde han att den underlydande skulle gå hem och byta kläder. Tesla arbetade varje dag från 9 på morgonen till 6 på eftermiddagen. Ibland ännu längre än så. Han åt middag från 8 till 10 på kvällarna på, först Delmonico's och senare Waldorf Astoria. Det var endast hovmästaren som fick servera Teslas mat och han åt oftast ensam. Tesla hävdade att han aldrig sov mer än två timmar per natt och vid ett tillfälle arbetade han i sitt laboratorium i 84 timmar i sträck utan vila eller sömn. Tesla hade även en förkärlek för spel, då främst biljard, schack och olika sorters kortspel. Han kunde ibland spela i mer än 48 timmar i sträck. Tesla förblev indignerad efter episoden med Edison. Dagen efter Edisons död innehöll New York Times omfattande bevakning om Edisons liv, där det enda negativa omdömet kom från Tesla, vars uttalande citerades. Han hade inga hobbyer, brydde sig inte om förströelse av något slag och försummade fullkomligt grundläggande hygienvanor. Hans metod var ineffektiv till det yttersta, eftersom en ofantlig yta måste täckas för att få fram något överhuvudtaget såvida inte slumpen ingrepp. Och i början blev jag nästan ledsen av att se hans tillvägagångssätt, när jag visste att blott lite teori och beräkning skulle ha besparat honom 90% av mödan. Han hyste dock ett veritabelt förakt för kunskaper från böcker och matematik, och han litade helt och hållet på sin uppfinnarinstinkt och sitt sunda amerikanska förnuft." Slutsitat. Strax före sin död sa Edison att hans största misstag hade varit att försöka utveckla likströmmen istället för den överlägsna växelströmmen som Tesla hade tagit sig an. När Tesla var i medelåldern blev han nära vän med Mark Twain och de tillbringade mycket tid tillsammans, antingen i Teslas laboratorium eller på andra ställen. Även Tesla och Robert Underwood Johnson var goda vänner. Tesla hade vänskapsrelationer med författaren Francis Marion Crawford, arkitekten Stanford White, Ingenjören Fritz Lowenstein, George A Shirf och Kenneth M Sweezy. Tesla rev upp ett kontrakt med Westinghouse Electric Corporation som skulle ha gjort honom till världens första miljardär. Delvis på grund av följderna det skulle få för hans framtidsvision om fri elkraft och delvis för att det skulle driva Westinghouse i konkurs. Och Tesla hade ingen lust att ha och göra med borgenärerna. Tesla trodde att krig inte kunde undvikas förrän orsaken till dess uppkomst avlägsnades, men han var allmänt motståndare till krig. Han försökte minska avstånden i kommunikationen för bättre förståelse, transport och energiöverföring. Liksom i att säkerställa vänliga internationella relationer. Liksom många på hans tid blev livstidsunkaren Tesla förespråkare för en variant av rashygien. Inbegripande självpåtvingad selektiv fortplantning. 1937 fastslog han i en intervju att citat, ”människans nya sinne för medlidande” började ingripa i naturens hänsynslösa gång. Den enda metod som är förenlig med vår civilisations böjelser och raser är att genom sterilisering förhindra att icke-lämpliga fortplantar sig och försiktigt vägleda parningsinstinkten. Åsiktsriktningen bland rasbiologerna är att vi måste försvåra giftermålet. Absolut ingen som inte är en önskvärd förälder ska få tillåtelse att alstra avkomma. Om hundra år kommer det inte längre att falla en normal person in att para sig med en rashygieniskt olämplig, lika mycket som att gifta sig med en vaneförbrytare.” 1926 kommenterade Tesla vårdan av kvinnans sociala underdånighet och att kvinnornas kamp för jämställdhet mellan könen tydde på att människans framtid skulle styras av Citat, Han trodde att kvinnan skulle bli det dominerande könet i framtiden. På senare år blev Tesla vegetarian. I en artikel för Century Illustrated Magazine skrev han, citat, det är utan att föredra att odla grönsaker och därför tycker jag att vegetarianism är en rekommendabel avvikelse från en etablerad barbarisk sedvänja. Slutcitat. Tesla framhöll att det var fel att äta oekonomiskt kött, när stora mängder människor svälter. Han trodde också att växtföda var citat, ”överlägsen både i avseende på mekaniskt och mentalt utförande”. Slutsitat. Han ansåg att djurslakt var citat, ”omoraliskt och grymt”. Slutsitat. Tesla tillbringade de sista tio åren av sitt liv i rum 3327, en tvårumsvit på 33 våningen på New Yorker Hotel i New York. Där, vid slutet av sitt liv, uppvisade Tesla tecken på tilltagande mental ohälsa. Han hävdade bland annat att en viss vit duva besökte honom varje dag och att deras kärlek för varandra var ömsesidig. Många biografier nämner att Tesla såg duvans död som den sista stöten mot honom och hans verksamhet. Under sina sista år led han av extrem känslighet för ljus, ljud och andra intryck. Död. Tesla dog av hjärtsvikt på rum 3327 på New Yorker Hotel den 7 januari 1943. Hans lik hittades av städerskan Alice Monahan, som valde att ignorera den var vänlig stör inte skylt som Tesla hade hängt upp på sin dörr två dagar innan han avled. Trots att Tesla hade sålt sina växelströms patent dog han med stora skulder. Senare samma år kom USAs högsta domstol fram till att det var Tesla och inte Marconi som hade uppfunnit radion. Omedelbart efter Teslas död blev känd tog FBIs avdelning för icke-amerikaner hand om hans skrifter och egendom, trots hans amerikanska medborgarskap. Hans kassaskåp på hotellet blev också öppnat. Vid tidpunkten för sin död arbetade Tesla med sitt fjärrkraftsvapen, den så kallade dödstrålen vilket han hade misslyckats med att få amerikanska krigsdepartementet att bli intresserad av. Det verkade som att hans forskning om dödstrålen också var relaterad till hans forskning om klotblixtar och plasma, samt att strålen var tänkt som ett partikelstrålsvapen. De amerikanska myndigheterna hittade dock ingen prototyp av vapnet i kassaskopet. Efter att krigsdepartementet hade kontaktat FBI blev dokumenten stämplade som topphemligt. De personliga tillhörigheterna beslagtogs på inrådan av presidentens rådgivare J. Edgar Hoover. Ett av dokumenten fastslår att citat, ”Tesla ska ha haft 80 koffertar på olika platser med skrifter och planer som var relaterade till hans experiment”. Slutsitat. Teslas familj och den jugoslaviska ambassaden fick kämpa mot de amerikanska myndigheterna för att få tillbaka de beslagtagna ägodelarna efter hans död på grund av den potentiellt betydelsefulla informationen i hans forskning. Till slut fick hans systerson, Sava Kosanovic, tag på vissa av hans ägodelar som nu finns utställda på Nikola Tesla-museet i Belgrad, Serbien. Professorn John G. Trump hittade senare Teslas fjärrkraftsvapen i en låda, vars innehåll bestod av grundläggande elektrisk utrustning. Teslas begravning ägde rum den 12 januari 1943 i Cathedral of St John, The Divine, på Manhattan, New York. Hans kropp blev kremerad och hans aska tog till Belgrad i Jugoslavien 1957. Den sfäriska urnan togs till Nikola Tesla-museet där den finns än idag. dag. Eftermäle. Tesla önskade sig en staty av sin nära vän, den kroatiska skulptören Ivan Mestrovic, men dog innan han fick se den. Mestrovic gjorde år 1952 en bronsbyst som återfinns på Nikola Tesla-museet i Belgrad i Serbien och en staty utanför Ruder Boskovic-institutet i Zagreb i Kroatien. Statyn flyttades till korsningen av gatorna Masarykova och Preradoviceva i Zagreb centrum under 150-årsjubileet av Teslas födelse år 2006 varvid Ruder Boskovic-institutet erhöll en kopia av statyn. 1976 uppställdes en bronsstaty gjord av den kroatiska skulptören Frano Krysjinic vid Niagarafallen. Det var en kopia av en staty som redan hade uppförts i Belgrad i Serbien år 1963. Det finns även ett annat monument över Tesla föreställande honom stående på en bit av en växelströmsgenerator som är rest i Queen Victoria Park vid Niagarafallen i den kanadensiska provinsen Ontario. Monumentet avtäcktes officiellt på söndagen den 9 juli 2006 i samband med 150-årsjubileet av Teslas födelse. Monumentet sponsrades av St. George's Serbiska Kyrka i Niagarafallen och var utformat av Les Drysdale från Hamilton, Ontario. Tresdales förslag var det vinnande i en internationell designtävling. Tesla gillade inte att posera för porträttörer. Den enda gången han gjorde det var för den ungerska prinsessan Vilma Lovov Parlaï år 1916. Detta resulterade i ett porträtt som går under namnet Blue Portrait. Teslas porträtt har även förekommit på flera jugoslaviska och serbiska dinarsedlar samt på frimärken. Företag och byggnader. Serbiens största elkraftanläggning hette tidigare TPP och Brenovac, men bytte år 1975 namn till just TPP Nikola Tesla. Bolaget Tesla var ett stort statsägt elektrotekniskt konglomerat i det forna Tjeckoslovakien, där några av dotterbolagen fortfarande är verksamma i Tjeckien. Bolaget grundades den 18 januari 1921 under namnet Elektra men bytte den 7 mars 1946 namn till Tesla. Namnets koppling sades från början vara till Nikola Tesla, men avslöjades senare vara en förkortning för Technica Slabroproda. Ett elbilsbolag från Silicon Valley, Kalifornien, med namnet Tesla Motors, är uppkallat till Teslas ära. På deras webbplats står att läsa citat. Vår Tesla Roadsters namn är geniet Nikola Tesla. Vi är säkra på att om Nikola Tesla hade levt idag- hade han granskat vår bil och nickat både förstående och instämmande”. Slutsitat. Ett av Ericssons dotterbolag i Kroatien har fått namnet Eriksson Nikola Tesla för att hedra Teslas pionjärinsats inom trådlös kommunikation. Nikola Tesla var tidigare namnet på en telefontillverkare i Zagreb, Kroatien, innan LM Eriksson köpte upp företaget på 1990-talet. I samband med 150-årsjubileet av Teslas födelse 2006 bytte Serbiens största flygplatsnamn från JP Aerodrom Beograd till JP Aerodrom Beograd Nikola Tesla. Litteratur Tesla förekommer i romanen Skenverk av Christopher Priest, som senare filmatiserades av Christopher Nolan, där rollen som Tesla spelades av David Bowie. Tesla förekommer även som hastigast i boken Månpalatset av Paul Auster. Och han är en återkommande karaktär i Spidey Robinsons berättelser om Callahans Crosstime Saloon. Musik Hådragsbandet Tesla, som bland annat gjort den berömda rockballaden Love Song, är uppkallade efter Nikola Tesla. På skivan Psychotic Supper finns låten Edisons Medicine, som handlar om Teslas ojämna kamp mot den citat osportsliga Thomas Edison. Slutcitat. På omslagen till bandets album Mechanical Resonance, Psychotic Supper och The Great Radio Controversy syns tydliga kopplingar till uppfinnaren Tesla. Den serbiska låtskrivaren och artisten Selko Joksimovic skrev år 2006 låten Nikola Tesla till Jelena Tomasevic text för en dokumentär på Serbiens Radiotelevision. Låten gavs två år senare ut på Balkan Routes volym 1, Nikola Tesla, som är ett album tillägnat Tesla. Låten Teslas Hotel Room, av The Handsome Family från albumet Last Days of Wonder, är en uppdiktad redogörelse för Teslas sista år på New Yorker Hotel i New York. Det brittiska syntpopbandet Orchestral Maneuvers in the Dark släppte låten Tesla Girls på sitt album Junk Culture och på Joy Electrics album Hello Mannequin finns en låt med namnet Nikola Tesla. Inom okultismen. Efter Teslas död har många av hans innovationer, teorier och påståenden använts för att stödja allehanda ytterlighetsteorier som anses ovetenskapliga. Det mesta av Teslas egna arbete skedde med vetenskapligt godtagbara principer och metoder. Men hans extravaganta personlighet och ibland orealistiska påståenden i kombination med hans obestridliga genialitet har gjort att han används av fabulister och de som tror på konspirationer om så kallad dold kunskap. Redan på Teslas tid trodde somliga att han egentligen var en änglavarelse från Venus som sänds till jorden med kunskap åt mänskligheten. Denna tro finns kvar hos de nutida Nu-Wow-bianisterna. 150-årsjubileet År 2006 firade Unesco ett 150-årsjubileum av vetenskapsmannen Nikola Teslas födelse och Kroatiens och Serbiens regeringar proklamerade året som Teslaåret. På jubileumsdagen den 10 juli 2006 öppnades den renoverade byn Smiljan, som hade förstörts under det kroatiska självständighetskriget i början av 1990-talet, för allmänheten med bland annat Teslas hus som ett museum och ett nytt multimediacentrum till minne av Teslas liv och arbete. Sockenkyrkan Sankt Peter och Paul, i Teslas far hade officerat vid gudstjänster, renoverades också. I museet och multimediacentret finns kopior av Teslas uppfinningar. Museet har samlat nästan alla skrivna arbeten som någonsin publicerats av och om Tesla. Det mesta av detta material är donerat av Ljubo Vujovic från Teslasällskapet. Bredvid Teslas hus har man uppfört ett monument av skulptören Mile Blasevic. I den närbelägna staden Gospic öppnade, på samma dag som invigningen av den återskapade byn och museerna, en skola för högre utbildning med namnet Nikola Tesla. Och En kopia av en staty av Tesla, av Frano Kristinic, avtäcktes. Dagens avsnitt lästes in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på twitter at eller på facebook.com lexikonpodd. Vi hörs igen nästa vecka.